Hejsan allesammans och varmt välkommen tillbaka till årets GF-vlogg. Ja, ni hörde rätt. Det är dags igen. Jag är nere på Guldbrannafestivalen i Halmstad och jag ska vlogga i år igen. Det är rekordmånga som har anmält sig till festivalen i år och det är riktigt bra artister. Jag tror det här kommer bli ett toppenår på Guldbrannafestivalen. Vi sätter igång. Jag har förmånen att i år bo i husvagn. Och vi bor väldigt centralt dessutom så det är sjukt bra. Men alla har inte den förmånen. Mina vänner ska bo i tält. Jag ska hjälpa mina kompisar att sätta upp tältet. Sen ska vi äta frukost. Och sen börjar incheckningen av GF 2019. Festivalen öppnar om, hur många minuter Oskar? Sju minuter, om 7 minuter öppnar festivalen och det första festivalpasset ska sättas på någons arm. Förmodligen höger eller vänster, men jag föredrar höger, för på vänster har man ju klockan. Då ska ni nästa. Här sätts första festivalpasset på i år. Fire. Kolla vad vackert. Där har vi Guldbrannafestivalen 2019s första deltagare. Vädret har tagit en vändning, det är inte bra väder längre, men vi ska gå på första konserten för idag. Dags för sista konserten idag som jag ska gå på och det är Hansa. God morgon allesammans och varmt välkomna till dag 2 här på Guldbrannafestivalen. Idag är vädret mycket mer på vår sida. Solen skiner, det är varmt i luften. Man kan gå runt med shorts och t-shirt. Klockan är typ 9 på morgonen. Jag ska äta frukost. Sen ska vi nog dra ner till stranden för det är enligt mig en viktig del av Guldbrannafestivalen. Att vara på stranden och bada i havet. Det är kallt för att bada. Hur är det i vattnet? Mycket vågor. Är det varmt? Ja. Jag väljer att inte bada. Jag vill inte bli sjuk. Men här har vi en kämpe. Vi är tillbaka på festivalområdet och det verkar som att det är fotbollsturnering på G. Även paintball kan man spela. Så här inne är alltså paintball man kan spela. Jag var precis på en intervju med Electric Banana Band. Skitbra intervju. Nu ska vi äta lunch och sen ska vi hänga lite på festivalområdet som är precis här. Det finns massa montrar att gå till och saker att göra. Här är det konserter och sen där inne är det också konsert. Så vi ska gå runt lite på festivalområdet innan det är 2 riktigt, riktigt bra konserter ikväll som jag ska gå på i alla fall. Och det är Ulrik Munter och Electric Banana Band och det kommer bli sjukt roligt. Mm.
dags för kvällens konsert. Först är det Electric Banana Band, sen är det dags för Ulrik Munter, och sen sist är det R2B. Och då ska vi rava lite. Och det här är kön till Electric Banana Band. Det är folk överallt. Det är nu dag 3 på GF och vi ska gå och titta på missionsloppet som avgår om typ 3 minuter. Här står de startklara. Nu har tyvärr vädret blivit sämre igen. Det är fotbollsträning på G, men jag vill inte vara utomhus i det här vädret. Så jag kommer nu att hänga inomhus lite idag, tror jag. Förutom då att gå på konserter, för det ska jag självklart göra. Men lite häng i restaurangen kanske. Det var inte få människor som har valt att vara i restaurangen idag. Men om man inte vill vara inomhus så kan man ju alltid passa på att köpa glass. Det är kort kö när det regnar. Ja, det är lite kul. Oskar kom för öppen. Jag ska ha en Cola havssalt. Vad ska Daniel ha? Jag ska ha en mjuk glass. Det är därför man kommer till GF. Oh. Här har vi en kämpe som ska spela i regnet. Vad heter ditt lag? FC Innoven. Kommer du vinna? Nej, det tror jag inte. Nej, så kan du inte säga. Okej, då har vi vinner. Gött. Lycka till. Bra jobbat! 3-1 i Forsö. Är det det här man tävlar om? Jajamensan! Oj, oj. Kom igen nu, hörni! Nu på väg till dagens första konsert som faktiskt är med våra vänner från Bankeryd. Så det ska bli riktigt mysigt. Nu ska vi äta kvällsmat innan det är dags för kvällens konserter. Alltså den sista kvällen med konserter, för det här är sista dagen på GF. Men först mat. Baby! Nej, har du tappat den här? Ja. Och i och med det så är det faktiskt tyvärr slut på årets upplaga av Guldbrandafestivalen. Jag tycker det har varit en riktigt, riktigt nice festival. Allting har varit bra, möjligen förutom vädret som var inte på vår sida i år. Men överlag bra, jag rekommenderar Guldbrandafestivalen till alla som inte varit här. Och glöm inte att gilla denna videon, kommentera om du var på Guldbrandafestivalen eller om du vill till Guldbrandafestivalen. Och prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Så syns vi igen i nästa video.